När vi får ett antal val presenterade för oss så väljer vi ofta det förvalda alternativet. Så om du vill ta kontroll över vad andra människor gör, se till att du kan bestämma vad som är förvalt. Vi människor översvämmas av valsituationer. Vi behöver välja saker hela tiden. Och ärligt talat, det är ju inte alltid vi orkar det. Så väldigt ofta tar vi det redan förvalda alternativet. Vi väljer det som är dagens lunch, för vi orkar inte läsa vidare på menyn, eller vi orkar inte ändra vad det nu står där det orangea kuvertet, utan det är väl bra så. Vad vi inte tänker på då, är att även de här så kallade passiva valen, har ju faktiskt någon bestämt åt oss. Så om du vill väldigt effektivt, ta kontroll över en stor mängd val som andra människor gör i sin vardag Så kan du börja se hur du kan ta kontroll över de redan förbestämda valen. Vad jag menar är att Du kan tänka lite grann som den kock som jag träffade på en gymnasieskola. i Sverige. Hans agenda var att få eleverna att äta mycket mer vegetarisk mat. Och På bara några veckor fick han nästan hela skolan att övergå till vegetariskt. Och det enda han gjorde var att ändra på formuleringen på matsedeln. För tidigare hade matsedeln haft dagens lunch och sen ett vegetariskt alternativ. Eleverna gjorde som de De alltid hade gjort. De gick och åt dagens lunch, det första, det enklaste valet. Men vad det valet innehöll, det var det han tog kontroll över. Och du kan göra exakt samma sak. Du har alltså makten att påverka andras beteende genom att kontrollera vad som är det förvalda alternativet. Säg att ni ska åka på en konferensresa och du är med i gruppen som är ansvarig för aktiviteterna. Det kanske är en lista på olika saker man ska göra och så får man fylla i sitt namn eller kryssa i vad man helst vill göra. Men låt då en av de här aktiviteterna vara det förvalda alternativet som redan är i ikryssad. Alla de andra –är val som de måste göra själva. Betydligt fler än vad det annars hade varit– –kommer att välja den aktivitet som du önskar, bara för att det är lite lättare.